Nu då! Och vilket jättemål av AIK! Det är ju så vackert, Christer Nordin med en bicykleta! Dra på trisser, oj, oj, oj! Ja, det där är ett riktigt, riktigt drömmål av Christer Nordin här. Svante Samuelsson är en som kommer upp och nickar in den här bollen. Oerhört viktig, som vi sa tidigare, de här duellerna. Nickar ner den och Nordin, ja, jag har inte ord. Men du, vad är det här för match? Ja, det är ett drömmål. Det är ett sånt där mål som skulle bli framröstat som årets mål i Allsvenskan. Underbart gjort av Svante Samuelsson. Det tycks som om det ska vara de fasta situationerna som AIK ska göra det på. Ja, men det är som sagt, jag nämnde några gånger, Svante Samuelsson är oerhört viktig i den offensiva straffområdet. För han går fullt in i alla dueller och det här gör han riktigt bra. Och det här var oerhört viktigt mål för AIK också, för att man var på väg att bli frånsprungna här. Nu är man inne i matchen igen.